Ingrids Lifehacks. Tja, visst är det fett jobbigt när man chillar framför tvn och inte hittar fjärrkontrollerna. Säger fröken Kronblom det? Ja! Tack och lov för Lifehacks. Ta fram ett par skor som du ändå har tänkt slänga och klippa av cardboardbanden. Klipp små fyrkanter av cardboardbanden och klistra fast dem på baksidan av fjärrkontrollerna. Klistra fast de andra bitarna på sidan av soffbordet. Sen kommer du aldrig att tappa bort dina fjärrkontroller igen. Ja, reser till... Bredare! Hashtag selfie!